Hej och välkomna till Peja! Och jag precis lämnat tillbaka cykeln som jag hade i förra videon. Och det är Tourist Information Center, en office. Det var väldigt bra, man kostar en euro i timmen. Jag hyrde den i 3 timmar, så 3 euro för en cykel här i Peja. Jag rekommenderar verkligen att hyra en cykel och egentligen bara cykla upp mot bergen om du såg förra videon. Men i denna videon så ska vi ska ta oss norrut nu. Vi ska ta oss ytterligare tillbaka mot Sverige, tänker vi. Men var ska vi? Ja, jag har inte riktigt bestämt mig än. Men förmodligen så ska vi mot Serbien igen. Och se hur om vi kommer in i Serbien igen. Ja, men mot Serbien ska vi i denna videon. Men vi ska inte åka förrän imorgon, förmodligen. Så, ja. Ja, vi undersöker hur vi ska ta oss tillbaka till Serbien och Belgrade, eller vad heter huvudstaden i Serbien. Det kommer vi snart få veta. Men ja, sista kvällen i Peja. Jävlar! Jesus, jävla blixt! Wow. Det kommer att vara riktigt oväder idag, så tur att man köpt på sig lite mat. God morgon! Och nu är det nästa dag här i Peja, Kosovo. Nu ska vi ta oss vidare. Ska vi ta oss vidare mot Sverige? Så hej då! Peja! Hej då, oljud! Så nu ska vi åka buss. Vi måste åka tillbaka till huvudstaden Pristina. Och ja, nu går ut här. Ja, här var det lite bättre ljud. Inget ljud alls. Så nu ska vi åka tillbaka till huvudstaden. Med samma, i stort sett samma buss som vi har kommit hit med. Ungefär 90 minuter. Sen ska vi ta oss till Serbien. Och Belgrad, huvudstaden i Serbien. Det är målet i denna videon. Och det kommer vi nog lösa. Men det ska bli spännande att se vad de säger på gränsen mellan Kosovo och Serbien. Jag har hört lite olika historier, men det får vi se senare i videon vad som sägs. Det går ju inte att filma, men man kan ju får ju återberätta hur gränskontrollen var, hur den blev. Men nu går vi till busstationen i Peja. Ungefär 20 minuter från där jag bor. Det blir en liten morgonpromenad. Så, mot busstationen. Det kostar 5 euro att åka till huvudstaden från Peja. Sen får vi se vad det kostar från Pristina till Belgrad. Ja, då har vi kommit till busstationen och det är en buss som jag gärna tar. Men det finns nog plats. Det ser tomt ut. Ja, jag är tillbaka på busstationen här i huvudstaden i Kosovo. Och jag har gått runt och frågat lite vart bussen till Belgrad går. De vill inte riktigt säga det, men här är Audio och det är bolaget jag ska åka med. Så jag hoppas det är den här bussen. Jag har inte köpt någon bussbiljett än.
Men det ska kosta 15 euro att åka till Serbien. Belgrad. Så ja, det blir nog den här bussen. Först innan vi åker till Belgrad. Har en känsla av det. Men gränsen. Ja, man satt kvar i bussen så gav man bort passet. Och jag kom tillbaka. Det tog en timme eller något, tror jag. 40 minuter, en timme. Men nu åker vi mot. Ja, mot Belgrad. Jag slutade stationen idag. Ja. Men det. Ja, det är ganska smidigt ändå. Inga frågor, ingenting. Nu kör vi. Yes, jag har precis checkat in på det här vandrarhemmet. Och rationalister är ett otrevligt på hela resan. Men nu ska vi gå ut och käka en gång. Och det blir nog bra. Yes. Det ser ut till. Take a picture if you don't think that you will remember. I'll remember. Nu går vi och käkar då. Se vad vi hittar. Ska se, hitta något såhär healthy street food. Det låter bra. Mm.
Ja, det var den här jag tänkte på. Men jag såg en mexikansk restaurang. Och jag älskar ju mexikansk mat. Ja. Så jag tror att jag tar den här istället. Den var lite trevligare också. Mexican grill tortilla casa. Kan vi göra? Vad gött. Se vad de har för något. Kan man nästan sitta ute också så. Här var de också skitotrevliga. Jag vet inte vad det är med de här serbierna egentligen. Ja, men jag köpte någon typ av burrito. För 100 kronor. Och en Pepsi då. Totalt. Så vi ska väl trycka i oss detta. Så vi får se om de blir lite trevliga här. De var bättre. Nis var en trevliga. Det var det, jag vet inte. Sjukt positiva. Ja, jag är tillbaka på vandrarhemmet nu. Och ja, den var rätt bra den där den burritosen. Men nu är det dags att sova. Och i nästa etapp blir det, då är det Belgrad, Budapest. Så det får ni inte missa. Men kanske blir något från Belgrad. Jag ska gå en walking tour imorgon. Tror jag. Får se hur mycket jag filmar ifrån. Men ja, till dess får ni ha det. Ni får ha det fantastiskt där hemma. Men nästa resevideo blir Belgrad till Budapest.